lite taggar, han ska fan gå upp igen. Men det, du, han var ju nere och så var han på väg upp igen och går där. Vi kanske ska släppa förbi de här stackarna. Jaha. Precis som hemma är du. Hej med tårna. Det är bara jag eller ska jag inte skriva ut för det. Jag vet inte hur det ser ut när jag flyttar upp moppen. Den här går bra. Men räcker det bara? Ja, jag tror jag skolan på men har ingen med det. Ja, om. Sen kommer vi bara bryta en ankel på vägen. Första bilen också som kom upp. Ja, han var ju glad. Ja, han får ge att han går. Ja, ja. Han fick ju. Han släpper aldrig ett gött här. Nej, det är första gången jag har sett mål. Ja, fan. Thank you.
Jävla cykel.